Det där ligger. Jag måste gå. En tunnelbana kanske.
Midnatt till ordet tysta är det i glasögon. Ser du det? Och vi säger till tomten, jag vill ha en vinst, inte låna vinst. Spela, spelögon vill spela. Bekottan! Som en spelögon. Haha. Filmen med min filmkrama. Vad tycker du? Okej. Okay. Jag kommer aldrig se ett film. På mig själv. För min filmkrama säger. Ja. Okej, okay, nu kanske jag ska se om det här är mina. I went to get to the... Till the... Bla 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 bla. Jag ville se på problemet här nere med kraftplantan. Ja, om jag ser första problemet. Och detta monster. Det ser ut som om Bowsy Monsters vänner. Bowsy Monsters vänner. Måste lära sig en läxa. Ja, han ska lära sig en läxa. Att han inte kan ta Peach från Mario. Det är faktiskt jag som är gifta mig. Det är Mario. Men dumma. Men okej, men det är lugnt. Jag står. Du tar ju mig. Din lilla lymmel. Just 500. Oj. Snart har jag gjort, jag har snart gjort 1000 videos på min kanal. Vad mycket videos du har lagt ner. Det är ju hur mycket som helst. Oj. Tryck på knappen.
säger min filmkamera. Och allt min kamera säger så här gör jag. Yes, yes! Nintendo Switch! Hej på mig!
Du ska... Okej, det kom! Yeah! För att han kommer hjälpa dig om 5 minuter om vad saken är. Men vi ska ha utmaning. Vi ska inte ha någon som hjälper oss. Bara med filmkamera med oss. Det är bara en person som ska. Du är ändå bara en tråkig man. Du är värdelös med bilen. Ska jag säga, du måste vara bättre. Du borde köra Donkey City. Vad kan sista vara? Vad säger du? Vad säger du, Mona? Jag vet inte, det var han bilen. Jag vet inte, det bilen där. Men den har jag tagit, jag tar. De som inte är affär på den. Det är de. Men jag vet ett ställe, en bil. Den tänkte jag. Ja, det ska jag fråga. Så jag får bil i den här bilen. Okej, ska vi se här. Linda, har vi varit där? Har vi? Ja. Och nu har jag kommit tillbaka igen. Nu är det här världskriget mellan. Kolla här. Det var sig. Titta. Vilken fin bil. Den kostar säkert 7 miljoner. Ha. Jag tror sen är det en jättemycket bil. Ja. Okej, kolla här nu då. Oj. Ja! Jag är helt... Det är ju jätte... Det här tycker jag är jättekul. Kommer jag förra gången, då hade vi ju så här, då sköt jag och då sa min film, pang. Sådär! Det här spelet är så himla kul. Kanske inte banorna är så lätta. Vad står du där och ser ledsen ut? Vad är det här? Nej, försvinn inte! Du måste vara med mig! Men skjuter mig! Bomba och granater här! Och där är en till! Nej! Nej! Bitch! Rädda mig! Från de här hemskingarna! Men jag kan inte komma dit. Jag ska komma hit då. Jo, såklart. Vad dum jag är.
Jag ska komma dit, det är omöjligt! Det är helt omöjligt, men jag behöver faktiskt... Jag måste ha pitch. Pitchen. Jag behöver mig till pitch. Ändningen. Pitch. Sådär, nu har jag lite mer liv. Oj. Oj, oj, oj. Va? Alltså. Nej, jag tänker inte göra den här. Jag gör bara inte den. Den är jättetråkig. Vi kanske åker tillbaka den till en annan gång. Sen när vi väl ska gå in i mer detalj på banan. Vi ska bara ta oss vidare. Det är målet just nu. Okej, men just nu. Vad finns? Vad är det här inne? Åh! Här inne har vi inte varit heller. Eller har vi varit här inne? Kanske vi har. Nej, jag har faktiskt inte varit här inne. Jag minns inte detta stället. Nej! No! 57, 53, 50, 100, 50, 0. Sådär. Och då behöver vi bara tre till. Okej. Nu, vi tar snabbheten från med det. Nu! Det är jättesnabbt nu. Jag ska spela upp det och sen blir det normalt. Yes! Okej, okay. Nu tar vi fram oss. Okej, okay. Speeding. Nu igen, nu speedar vi igen. Allting är precis som det ska vara. För jag vaknade på rätt sida av min bil. Ja. Tjugo, det har jag nu. Okej, det är kanske bättre att vi är färdiga med speedingen nu. Annars blir det kanske blir lite för tjockt att kolla på. Och den ska inte vara för tokig och den ska vara för rolig. Den ska vara så rolig så att man skrattar. Så tårar i mig. Nej, skämt åsido. Här tror jag det finns en månstjärna. Om jag inte helt fel. Där finns en nyckel. Ja, om vi väntar lite stegen ute. Så tar vi motorcykeln för då går jag snabbare. Okej, nu kör vi. Ja, vi tar upp.
Vi klipper dit. Tills vi, när jag gör så här, då betyder det att det är dags. Okej, vi kan göra det nu. Vad ska vi göra? Nu tar jag att jag har klippat. Så. 026. Okej. I spelet. Ska du klippa? Okej, då vet vi det. Så nu! Jag hittade en till här nu på vägen. Så allt jag vill göra är att klara den. Och så kan man komma vidare. Men den var väldigt svår. Ja, det är den jag ska. Nu ska vi högst upp till maten. Ja, nu är det färdigklippat för idag. Okej, så är det klipp. Okej, nu hinner vi. Mamma, jag hinner! Vad filmkameran? Filmkameran bäst så. Åh, det var snöigt en dag. Så mycket snö. Tänk om det var så mycket snö att det bara är i Nordpolen. Tänk, det tar en hel månad att komma till Nordpolen. Se vad vi kan hitta för varma kläder här. Så! Så fan går ut. Ha ha ha!
nu är han jättebra. I sin ava. Vi är för så här. Det här är det bästa vi kan göra. Du vad? Vi fick gå så här, vi måste ta det på er. Så vanligt. Måste vi ta. Anna, Anna ska på dig så tar jag. Men vad ska jag? Jag ska ditåt, men jag vet inte ens vad min själ är. Vad är jag? Jag är här! Jag är flera av tusen i en plats för är det för oss. Okej, nu ska vi se här. Vi flyger! Aha, flyger du ut så mycket. Och så här ute, om man är av som här så ska man gå ut så här. Så är det här jättebra. Om vi såg att han fick göra ögon. Är det här jag ska? Jag ska nog vara säkert med här. Åh, här ska vi! Att vi köper varma kläder istället. Men det var det bästa jag kunde hitta just nu. Det här är det bästa man kan hitta. Jag hade inget bättre. De andra var bara till för skogen. Och för mycket få. De tyckte jag gick det. Du skrämde oss, Sina. Välkommen. Vad säger han? Vi är bara lite nervösa just nu. Men jag är ju ännu nervös. Och på vår vakt. Och jag är ännu nervösare. Kolla hur nervös jag är. Okej, nu ska vi se vad vi kan köpa. För några kortbyxor. Och vad säger du? Du säger? Ja, men de kostar 15 kronor. Nej, det är lilla pengar jag behöver. Och det finns bara att han har ju varit såhär så länge. Det får hitta några lilla pengar. Ja. Så här ska man se. Här ser man en av båda. En av dem har varit i stund. Jag är väldigt busig idag. Superbusig. Ja. Nej, vad har jag gjort mitt jobb? Tack för jobbet. När man är glad för någon som har gjort hjälpte, då ska man döda. Det är lika bra då. Då slipper man ju. Då slipper man att känna att man blir lurad när det sen är slut. Okej. Vi måste inte dra. Jag drar. Är du arg faktiskt? Jag tar det här.
Det är fusk. Jag ska göra som man ska. Vad var det? Som man skulle göra. Nej, jag fuskade ju. Jag tänker göra som man ska. Inga glitchar eller bugga. Eller någonting. Man ska klara som du ska. Det här är ingen gammal speedrun. Ni förstår. Ni förstår en speedrun. Då hade jag fått 18 minusgrader. På den här videon. 18 minus. Är det borde som har att prova någonting knäppt. Och ha så här. Alltså så här på videon. Nej. Ha. God jul. Ett dåligt jul till Bowser. Ha. Och fan kan ska det locka nummer. Jag kan bo på den rösten. Yes. Jag har inte släppt det från december. Easy. Ha. Och vad kan som till? Livia! Gompas, vi måste hålla ihop. Oj! Har vi dålat ihop? Vill du döda mig? Vad säger han är förbannad på mig för att jag inte har varma kläder på mig. Men i min låt så sjunger jag att man måste ha varma kläder på sig. Sådär. Nu går vi hit då. För jag tror kanske det finns något här uppe. Här uppe finns det ingenting, här finns ingenting, det finns ingenting här, det finns ingenting här, det finns ingenting här, det finns ingenting. Jo, det finns någonting här! Det är inte så mycket kvar! Nej! Spring! Någonting som har hänt på kameran nu. Kolla här! De är livrädda för mig för de tror att jag är ett monster. Men alltså jag är ju så himla... Hur många år har jag haft den här kanalen? Men jag kan... Ni har varit stygga i år så ni får inga julklappar i år heller. Bort ni ska... Hej. Jag hade inte varit så snälla, jo. Du har inte hört vad du gjorde. Titta, jag har tänkt inte ens. Så. Hallå, klantskallis. Du ser ingenting. Nej, han finns inte. Han dog. Det är det man ska göra. Okej. Ska inte göra... Jag ska göra så här såklart! Det fattade jag väl såklart.
Sådär, nu kan ni... Men alltså! Okej, vi tar och klipper igen. Nu klipper vi bort det här. Som att det här var ingenting. Det här spelet är omöjligt. Det är inga som pratar förutom spelare och Svensson. Men jag klipper ju nu så jag kan inte säga några roliga saker för då. Jag ska försöka. Jag istället döden är bättre än ingenting. Det där måste jag om igen. För att det ska komma med i klippet. De försöker döda mig för att döda mig bättre än ingenting. Okej, här kan vi nu. Så, nu är vi tillbaka för den femiljärdaste gången. Och vet ni vad jag sa innan? Vad var det nu igen? Just det var döda mig bättre än ingenting. Men, jag ser hur jag ska få ta på den. Jag ska bara låna hans. Men, jag ska bara låna din hjärna först. Din dumma hjärna. Ja, du var snälla i år. Bort mig, ingen av mig var snälla i år. Så du får inga julklappar. Men, jag struntar. Jag väljer att vänta på den. Jag väljer att inte svara. På den frågan. Sådär. Men nu ska jag komma. Han är den enda som. Han är chefen tror jag. Ja. Det. Yes! Där var du! Nu slipper han vara naken. Kan man inte slippa den här? Jag har sett den miljard gånger men nu. Alltså vad många serier ska klippa i den här videon. Vad hände? Vad hände? Vad är det som hände? Så. Nu är ni här. Bråttom har jag. Bråttom har jag. Bråttom. Andra kläder. Aha. Sådär. Vänta. Nej, jag kom på en sak jag glömde. Jag glömde handla i stan. Det kommer jag göra i nästa avsnitt. Så slipper ni se det då också. Kom igen. Eller kom. Alltså, det är ju för att du är tjock. Så är tjockis. Hej. Alltså mycket mer. Nu ser det ut som att han nästan är uttråkad. Innan sa han lite mer så att han ville dansa. Nu är han bara ledsen. Oj. Och får kolla ni på tv. Ni får inte kolla på tv. Hopp. Men det får vi tyvärr ta i nästa episod. För det var slut på här videon. Och så. Okej. Tack för att ni har tittat. Och ha så här. Och hej.